Konversationshypnos, det är en form av hypnos som låter som att man bara pratar. Det är en form av hypnos som utvecklades av den kände hypnosterapeuten Milton Erickson. Och det är en metod där man bäddar in hypnotiska suggestioner i sättet man pratar. Men det enda du behöver göra, det är att låta öronen höra min röst och bara slappna av. Och faktum är att du behöver inte ens koncentrera dig på det jag säger. Om tanken vandrar iväg, så är det tvärtom bara ett gott tecken. För det betyder att du håller på att somna. Du lyssnar på den här inspelningen för att du vill kunna sova. Och det kan du. Du har den förmågan inom dig. Det är bara det att någonstans längs vägen så har du smitit in en suggestion i ditt undermedvetna sinne. Som gjorde att du tidigare hade de här problemen. Eftersom att efter du har lyssnat på den här hypnosen så kommer du kunna sova hur bra som helst. Men av någon anledning så tyckte ditt undermedvetna sinne att det var en bra idé att hålla dig vaken. Det undermedvetna är lite grann som en överbeskyddande förälder. Det vill väl. Problemet är att det undermedvetna är tidlöst. Om vi vore det undermedvetna, så som det undermedvetna upplever världen, så skulle det vara som att sväva i en ocean där gränsen för tanke och verklighet har upphävts. Ungefär som du brukar kunna göra när man precis håller på att somna. Det skulle vara en upplevelse av att vara världen snarare än att vara i världen. Så det undermedvetna är egentligen omedvetet om vad du upplever och att du har växt upp, att du har blivit äldre. Så det undermedvetna tror att de lösningar som var aktuella kanske när du var liten fortfarande är det. Men det visade sig att det fanns bättre lösningar. Och det undermedvetna, som sagt, vill väl. Och därför snappar det undermedvetna åt sig alla nya strategier. Och du kanske lägger märke till att andningen sköter sig alldeles utmärkt av sig själv. Och det är den delen av det undermedvetna som vi brukar kalla för det autonoma nervsystemet. Och andningen är speciell på det sättet att den är både automatisk när vi sover och när vi inte tänker på den. Men vi kan också styra den. Och eftersom vi kan styra någonting som är direkt kopplat till det autonoma nervsystemet, det som vi vanligtvis har väldigt svårt att komma i kontakt med, så är andningen ett utmärkt verktyg för att påverka det undermedvetna. Och när du lägger märke till din andning nu, så kanske du också lägger märke till din högra fot. Ja, eller nu gör du ju det. Och det är frågan om du hade kunnat låta bli. Eller om det är ditt undermedvetna som styr
ditt fokus när jag säger att jag ber ditt undermedvetna att förflytta fokus till din panna så att du känner pannan. Och då är frågan, är det ditt undermedvetna som förflyttar fokus? Eller är det du som gör det automatiskt? Ja, precis som det undermedvetna kan vara oceaniskt sammanflytande så kan de här sakerna också flyta över i varann. Så att det ena lika gärna kan symbolisera eller vara det andra. Och därför så kan din kropp slappna av. Mer och mer automatiskt för varje gång som du övar på det här. Vadå kanske du undrar? Ja, bara att vara i kontakt med andningen. För att vara i kontakt med andningen är att vara i kontakt med kroppen. Och när vi är i kontakt med kroppen och fortsätter att göra det bekvämt för oss så spelar det ingen roll. Vi går sakta men säkert emot sömnens land. Där vi kan få den vila som vi förtjänar. Och vare sig du tror det eller inte så är du på väg dit nu. När du lyssnar på min röst, dina öron hör min röst, så minskar aktiviteten i ett område i hjärnan som har att göra med den här självreflektionen, de här tankarna om vår tillvaro och oss själva, som du tidigare blev sömnlös. Men nu när du vet att du kan fokusera på andningen och kroppen så vet du att aktiviteten minskar. Tankens kraft minskar och minskar i styrka ner till ingenting. Och din förmåga att fokusera inåt växer sig allt starkare. Och slut ögonen om du inte redan har gjort det. Och titta på baksidan av dina ögonlock. Så nu tittar du på en del av kroppen också. Och känn andningen. Känn foten och pannan. Kanske samtidigt. Se om du kan göra allting samtidigt, så titta på baksidan av dina slutna ögonlock. Känn andningen. Känn hur bröstkorgen och magen åker upp och ner. Känn foten. Och känn pannan. Och det spelar ingen roll om du tror att du lyckades eller om du tror att du misslyckades. För att lyckas, det sägs att det är alltid lyckat, men lyckan finner man på andra sätt än att lyckas. Att det är lyckat att lyckas för att nå lycka, det är en idé som bara smälter iväg. Betydelsen av vad du åstadkommer, behovet av att behöva ett visst utfall, ett visst slutresultat, smälter iväg ner i den där foten. Och kroppen blir tyngre och tyngre. För jag skulle gissa att ditt undermedvetna sinne nu är helt fokuserat på min röst, vilket innebär att du kan tänka på vad du vill. Ditt undermedvetna hör min röst. När du går djupare och djupare bakåt och inåt, utan att veta om du gör det med flit eller om det är jag som ger dig suggestioner. Och det spelar ingen roll. För det är hypnosens natur. Och du vet att du kan alltid avbryta.
Men nu är du här. Och du är redo. För du är i precis rätt tid. För att utvecklas. För att lära det undermedvetna en ny strategi. Och du kanske inte riktigt vet vad det är för strategi som jag ger ditt undermedvetna. Eftersom att jag nu bäddar in de här suggestionerna i det jag pratar om. Men det finns en funktion med det. Det viktiga är att du kommer sova gott och du kommer märka det mer och mer för varje dag, för varje natt, för varje vecka. Att du sover bättre och bättre. Och faktum är att du kommer märka skillnad redan första natten efter den här hypnosen. Och nu om en liten stund så kommer jag räkna från 10 hela vägen ner till 0. Och ditt undermedvetna sinne känner igen det här. Och vet att det betyder djupare och mer bakåt och inåt. Och lägg märke till hur det känns som att kroppen slappnar av sig själv. För det gör den. När jag räknar från 10 hela vägen ner till 0. För du är här. Och du är redo att gå ännu djupare. 10. Djupare och djupare. 9. Dubbelt så djupt. 10. 11. 12. 8. 7. Djupare och djupare. 6. 5. 4. Bakåt och inåt. 3. 2. Mer och mer avslappnad. 1. Och 0. Hela vägen ner. Föreställ dig på ditt sätt och i din takt att du befinner dig i en skog. En vacker skog. Kanske på en plats där du har varit. Kanske på en plats som kommer helt och hållet från din fantasi. Kanske på en blandning av fantasi och minnen. Låt det här komma till dig som en fantasi, en dagdröm. Eller som en tanke, eller en aning, eller en känsla. Vissa av oss har svårare än andra att föreställa sig bilder. Och det är helt normalt. Därför så är den här hypnosen anpassad för alla typer av människor. Och ibland kan du märka att jag gör pauser. Och det spelar egentligen roll för hur du upplever din kropp just nu. Eftersom att varje gång jag börjar prata efter en kortare paus så blir det som en liten mini-reaktion i nervsystemet som också hjälper till att fördjupa tillståndet du befinner dig i. Och du befinner dig i den här skogen. Det finns en stig här som du går längs. Och det slutar lätt nerför. För varje steg går du bara djupare. Och djupare. Du kan lägga märke till stubbar och olika växter som finns där i skogen. Du kan lägga märke till olika träslag
granar, tallar. På något ställe finns det lövträd. Solen lyser in på en myrstack längre in i skogen som du ser från stigen. Visst är det fantastiskt vad mycket arbete som utförs i naturen. Så mycket viktigt arbete utan att vi behöver tänka på det. Du fortsätter att gå längs stigen tills du kommer fram till en öppen äng med en massa, ja du vet, som du brukar vara i de här hypnoserna och meditationerna. Men du går lite längre fram och här kommer någonting som skiljer sig lite grann från det man är van om du har lyssnat på andra såna här inspelningar. Och det är att det är ett stup rakt ner. Ungefär som att någon skulle ha tagit en stor kniv och bara skurit av jordklotet på mitten. Och eftersom att det här bara är en fantasi så kan du ju titta ut över kanten och ner och se jordskorpan och se alla de här lagren. Och långt, långt där nere så kan du se jordens kärna. Och du kommer då tänka på en cell i kroppen. För de ser ut lite grann så. Och de här cellerna, de fungerar ju delvis med hjälp av elektricitet. Vi har faktiskt en laddning på ungefär 40 watt i huvudet. Ungefär som en glödlampa. Och jag vill att du föreställer dig den där väggen med den där dimmerlampan. Och bara dra ner ljuset sakta. Så att den här glödlampan lyser svagare och svagare och svagare. Och du bestämmer själv, för du kommer känna i kroppen någonting som bekräftar när det är rätt nivå för dig. Och när du har hittat din nivå så kommer du tillbaka till kroppen med ögonen fortfarande slutna. Känner tyngden från kroppen. Och två bokstäver kommer till dig. A och E. A som är Adam, E som är Erik. Och när du andas in så tänker du A. När du andas ut så tänker du E. Och dra ut på dem så att du med tanken tänker A, E. Och det enda du behöver göra för att somna, det är att fortsätta och andas in A, andas ut E, andas in A, andas ut E. Och när du märker att du börjar komma av dig, då håller du på att somna. Och till slut så kommer du att somna. Eller märka att du känner dig redo att sova. Och kommer därför kunna stänga av inspelningen om du behöver det. Eller göra någonting annat. Kanske byta kroppsställning. Och sova.
Och jag kommer att låta dig vara med det här. Den här inspelningen kommer fortsätta i ungefär 10 minuter. Och efter 10 minuter så kommer musiken och sakta tona ut. Och om du vill komma tillbaka till fullständigt vaket medvetande så räknar du bara från 1 till 10. Det var allt för den här gången. Så jag tackar för mig och låter musiken gå i cirka 10 minuter. Hej då! Thank you.